målskytt för Tre Kronor idag. Var det ditt första Tre Kronor-mål? Jajamän, det var mitt första. Fick du pucken nu? Ja, jag tror de har sparat den. Jag tror Linus Omark tog hand om den. Så att, ja, den är där inne, tror jag. Det var en riktig kanon. Berätta lite om målet. Ja, nej, men jag har fått bra pass av Dennis. Vi kom med en 2-1 och han tar bort passningen ganska bra. Och jag kom med ganska nära och försöker trycka upp den. Så att det var skönt att den gick in. Berätta lite om matchen. Vad tycker du, hur ni spelade och så här? Nej, men jag tycker det är vi som för spelet. Det finns saker vi kan förbättra, så vi kan göra mycket bättre. Och sen finns det saker vi gör bra, men jag tycker att det är vi som för match. Det kändes som att det var en liten träningsmatch, men ni började väldigt bra. Känner ni att ni har press om ni ska vara med i en VM-turnering? Nej, men man försöker fokusera och göra sitt bästa varje match och varje träning. Men som du säger, vi kom ut bra i första perioden, går ner oss lite i andra, men tycker det är stabilt i tredje, så att jag tycker vi vinner rättvist.